Hej allesammans och välkomna tillbaka till en helt ny kalender som vi aldrig har sett innan. Det här är Beauty Advent Calendar med märken som Monsoon, Berceau, Aroma, Skir och framförallt Åhléns. Den här lilla badboyen kostar 449 kronor och finns på alla Åhléns varuhus i hela Sverige samt på nätet givetvis. Jag lämnar en liten reklamlänk nere i beskrivningen, så om ni är taggade på att handla, använd gärna min reklamlänk så att jag tjänar lite pengar och kan öppna ännu fler adventskalender åt er. Det här är första gången som Åhléns gör en eget in-house kalender kan man säga. Sjukt kul att se. Direkt när jag hörde talas om det här så sprang jag och köpte en. Vi har varit på lite olika Åhléns, fick jag som hade plockat upp den först. Och Fredrik fick ta skoten idag och åka till Frölunda torg och hämta den. Så jag är löjligt taggad. Tack älskling. Nu ska vi börja öppna den här. Innan vi kör igång bara sista så håller jag på att tävla ut en stor Body Shop adventskalender samt en Revolution kalender. Jag länkar hela min spellista och de videorna, hur du vinner dem, nere i beskrivningen. Så glöm inte bort att kika på alla andra så många kalendrar som jag öppnar. Så nästa på tur är Glossy Box som förhoppningsvis kommer redan imorgon. Men nu kör vi. Nu ska vi se. Det här är en sån här kalender som jag måste ha typ lite liggande för att jag ska kunna få ut saker. Det första är, kom ihåg också att jag förväntar mig inte att den här ska vara lika bra som till exempel en 1500 kronors kalender, för den kostar bara 449. Det första är en liten pocket spegel som faktiskt är riktigt riktigt söt. Verkligen supergullig. Ingenting som jag personligen behöver ha så himla mycket, jag oftast en kompakt eller så med mig. Men kul första lucka. Jag hoppas att ni ser lite vart jag pillar, och det är bara som sagt för att jag måste ha liggande. Jag har försökt det här med att ha stående, det går inte. Nästa produkt är ifrån märket Monsoon och det här är en Daily Savior Hand Balm. Jag har testat lite från Monsoon, inte jättemycket, jag har fått några pressutskick och sådär. Men jag är ju ganska, jag har varit väldigt faithful till Body Shops kroppsprodukter för att jag har använt dem i så många år och jag jobbar just nu även på Body Shop. Men jag gillar verkligen deras produkter, jag vill testa mer, det var därför jag tyckte att den här kalendern också skulle vara väldigt väldigt kul. Så det här är ett handbalm, jag älskar handkrämer, det får jag i nästan alla kalendrar så jag brukar ha sett en liten sväng. Två, här är nummer tre. Nu ska vi se här. Nu ska vi se. Det här blir också nackdelen om man blir, får man slita sönder luckorna när det kommer till en sån här med luckor. Den här har åkt lite på fest, ser jag. Han stack iväg nu. Han liksom stack iväg i själva så. Det här är faktiskt en glasfil. Ofta får man ju en fil i grejer, men inte en glasfil. Det ska tydligen vara väldigt skonsamt mot naglarna. Jag har akrylnaglar, behöver inte en skonsam fil. Men, okej. Okay. 3, 3, 3, 4, 4, 4, den har vi här uppe. Ska vi se. Det är såna här små... Oj, jag behövde verkligen såna här små tofsar som är, vad ska man säga, om ni undrar vad det är som piper så är det min dator som tydligen har gått bananas. Men det här är som små hair ties, alltså tofsar helt enkelt i håret, som inte ska skada håret. Det behöver jag alltid i mitt hår. Tips förresten, om ni tycker att de här blir uttöjda, lägg dem i lite varmt vatten så drar de ihop sig. 4, 5, 5, 5. Här är det från märket Skir då, som jag aldrig har testat någonting från. Det här är Skir duschcream med vårdande provitamin B5. Och jävla så gott den luktade. Jag har aldrig, alltså jag har verkligen aldrig ens hört talas om Skir, men som jag har förstått det som så är det Åhléns egna märke, eller? Super super spännande i alla fall. Kul. Som sagt, duschcream ska jag lägga i duschen direkt och testa. Nummer 6. Nu ska vi se. Där i är det en liten pensel. Ooh! Är det här Åhléns egna eller? Eyeshadow brush, den här känns helt fantastisk. Det är en ganska stor, den här hade passat perfekt. Packa skuggor i creaset. I like. Har Åhléns så här fina borstar? Nu måste jag titta på Åhléns borstar. Vill ni att jag ska testa lite? Åhléns har smink också va, eller? Vill ni att jag ska testa lite borstar och eventuellt smink då från Åhléns egna märke? Let me know. Oh. Hoppas det kommer fler borstar. Det ser inte ut som det är på storlekarna dock. 7. Från Berceau så är det en tvål, nu ska vi se här, som kommer i den finaste, det är ju samma som spegeln eller? Ja, finaste kartongen jag sett i hela universum. Åhléns egna märke. Det här är en skönhetsserie med sina rötter i människans tradition att använda naturen.
En mild och mjukgörande tvål med doft av ros som ger sinnesro. Wow, jag använder väldigt mycket hårtvål, jag tycker väldigt bra om det. När jag tvättar händerna, när jag tvättar borstar, beautyblenders och allting. Så den kommer absolut att användas hos mig. Kul! Det här blir kul också för att det är liksom sånt som jag kanske absolut inte hade köpt på egen hand. Nummer 8 är en sleeping mask kanske. Jag ska öppna här så får vi se. Det är alltså en sån här sovmask tror jag. Ja, precis. En sån som man kan sätta över huvudet typ när man vill sova och att det ska vara mörkt. Jag har en sån ifrån Amelie Zoe som jag tycker mycket om, så jag tror inte att jag kommer använda den här. Men kul! 8, 8, 8, 8, 9. Nu ska vi se. En liten sån här, det här är så jäkla klassiskt adventskalendrar. Jag trodde lite att vi var över det här om jag ska vara ärlig. Det här är Åhléns sån här, du vet, en sida som filar och det fixar så. Nej, jag trodde vi var över det ärligt talat. 9, 10, 10. Nu ska vi se här, hej. Här är ifrån märket Aroma, nu ska vi se om jag får upp, en liten badbomb eller en bath fizzer som luktar körsbärsblomma och ljuv magnolia. Luktar fantastiskt gott. Jag gillar att få badbomber och sånt, även om inte vi har badbomber längre, så har min syster det och jag får gärna låna deras badkar. 11. En liten duschcream ifrån samma märke som tvålen, Berså, och den här är Fairtrade godkänd eller vad man ska säga. Luktar inte så mycket. Det gillar när sånt här luktar mycket dusch och så. Klätterros är doften. Jag kände lite ros, inte så mycket dock. I like it. Nummer 12. Mina naglar hörni. En liten pincett. Det här är från Cosmetique Timur. Nu ska vi se hur den känns. Ja, den tog hårstråna bra. Spontant. Alltid bra med pincetter. Alltså det kan man aldrig ha för många av. Det är typ det roligaste så här tillbehöret vi har fått hittills tycker jag. 13. Den är här nere, vi ser väl inte kanske, men kroppslotion också ifrån Berså. Jag vet inte om man säger så. Också i samma klätterros. Oj, det kom upp lite när man öppnade den. Ska se, oj det känns som en ganska tjock lotion. Vi ska se. Luktar helt fantastiskt. Inte så tung ros. Wow, den där ska jag ställa vid nattduksbordet direkt, smörja mig ikväll. I like it a lot. Kul. Jag visste som sagt inte ens att det fanns, så det var ju jätteroligt. 14, lite hårtofsar. Helt okej. Alltså, ja, helt okej tycker jag. 14, 15. Jag hade gärna velat ha något lite mer full size. Oh no. Why so many tools though? En sån här lash curler. Skitbra för dem som inte har den, men jag tror att de flesta har den och jag använder inte. Så lite besviken på alla tillbehör, men det är väl kanske en sån kalender. 16, man kan inte få allting man vill ha. I den här så är det en charcoal soap bar ifrån Daily Detox från Monsoon. Amazing. Det här tror jag är, Body Shop har en charcoal tvål. Helvete vad gott, som jag tvättar mina borstar med, för den är antibakteriell. Undrar om den här också är det. Applicera på fuktig hud och massera i cirkulära rörelser för en skummande och exfolierande känsla. Bamboo charcoal for revived skin och healthy glow. Product is vegan. Dofterna är eukalyptus, musk och lily of the valley. Kommer också absolut att ha kvar. Dock, två hårtvålar, did we need it, in i en kalender. Kanske inte, det här tror jag är en pennvässare nästa. Det ser ut så på storleken. Ja. Har man öppnat så mycket kalender då när man känner igen look, nu ska vi se om jag får ut den bara, look-storlekarna. En liten pennvässare, också från Åhléns. Kommer gärna behöva köpa något tillbehör igen i alla fall. 17, 18. Nej. Nu får ni ge er och läsa. Det här är en sån här, jag använder i och för sig sånt här varje dag faktiskt. Det här är en sån här liten ansiktsservett som jag blöter och drar av typ smink och sånt med.
använder varje dag och tycker om. Kul att veta dock att Åhléns verkar ha de här då i sitt sortiment, för att de brukar inte alltid vara jättebilliga. Och man behöver alltid många såna här, för att jag använder dem ju bara en gång oftast. Och sen så slänger jag den ut tvätten då, så man behöver ganska många, vi som inte kan tvätta superofta. Men lite för många snålluckor. Men jag försöker tänka, 449, det är den billigaste kalendern jag har öppnat hittills. Det är okej, det är klart att det inte kan vara massa fullsize produkter, de kan ju inte gå back på grejerna. Men lite mycket småplock tycker jag. Men jag får försöka tänka, 449. Nästa är ett schampo faktiskt från märket Skir, alltså Åhléns egna. Hur ska jag få upp den här? Nu ska vi se. Den här satt tight. Tight. Nu ska vi se här. Shampoo. Och det här är ett milt rengörande och vårdande schampo som återfuktar och ger håret lyster och en vacker glans. Luktar som en dröm. Luktar som mina drömmar. Jag vet inte vad doften ska vara. Det står inte. Jag gillar den här verkligen. Doften alltså. Spännande. Jag hoppas att vi får schampot eller balsamet också. Så att jag faktiskt kan ge en liten testeluring. 20. Där är 20. En borste till är det. Men jag får inte ut den här. Också en borste ifrån Åhléns egna märke. Som är en liten, vad heter det här? Lip brush är det. Supergul, jag visste inte att Åhléns hade så här bra kvalitet på sina borstar. De känns helt fantastiska. Den här skulle också vara bra för perfekt detail work i creaset och så. I like it. Verkligen taggad på att testa det. Åhléns, om ni tittar på det här, hook me up med lite borstar. Jag vill gärna testa. 20, här kom balsamet då från Skir som vi pratade om nyss. Då antar jag att det är samma, jag ska bara... Gud, luktar skitgott. Kommer absolut att testa schampot och balsamet, bara göra en liten snabbis. Jag kommer säkert prata om det i min Instagram story om ni är sugna på en liten recension. Vad sa vi nu att det där var då? 22 eller 21 eller? 21, här borta är 22. Här borta är det någonting ifrån, ett handbalm till ifrån Monsun. Så nu fick jag två stycken. Det ena är den ena är Light Rain on Mint Leaves och den andra är Crushed Citrus och Crisp Grass. Jag älskar verkligen handkrämen, så för mig är det ingen big deal. I like it a lot. Och den där storleken är också min favorit. Samma storlek som Body Shops lilla storlekar. 23, näst sista luckan är ett... Det ser ut som en livmoder. Jag tror inte att det är en livmoder. Det är någon typ av tofs. Jag ska återkomma till den här om en sekund. Jag ska öppna sista luckan först. Sen ska vi vända på den här och läsa vad det där faktiskt var för någonting. 24, den sista luckan och julafton är en shower foam ifrån Monsun. Skitkul, jag älskar ju shower foamsen ifrån Rituals. Kul att testa från ett annat märke. Verkligen, men nu vill jag ta reda på vad den där livmoden var för något. Vi slår ihop den här. Det var alltså den här jag pratade om. Vad kan det vara? Hår snodd med dekorativa knutar. Okej. Då säger vi så. Det var alltså den här kalendern. För 449 så tycker jag att det är en rolig kalender. Kul att testa från lite märken som jag har testat. Kul att ta reda på att Åhléns har... borstar. Supertaggad. Asvärt. Hoppas att ni tyckte att det var kul att jag öppnade Åhléns egna kalender. Hoppas att ni taggade på fler av dens kalendervideor. Hoppas ni stannar kvar på kanalen. Glöm inte bort att prenumerera innan ni går härifrån. Och sen syns vi igen i nästa video. Hejdå!